Hallå och välkomna till min lilla stad. Jag heter Rutger och jag har 16 968 invånare och jag är borgmästare i den här staden. Vi får in 2167 kronor i timmen. Och nu tänkte jag att jag skulle busa lite med mina invånare. Så häng med nu. Nu kör vi. Vi kör en jätteödla. Och vi sätter den rakt i smeten där. Oh my god. Ja, det där var en jätteödla det där. Och vilken fin färg han har. Oh my god. Han är läskig, han är farlig. Och alla är rädda för dem. Oj, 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 oj. Han ser riktigt, riktigt läbbig ut den där jätteödlan. Slänger ner lite. Vad tog han vägen nu så här? Där är han. Hur länge ska han hålla på och trampa på den här? Åh nej, han sprutar eld på mitt vatten. Det var inte bra. Katastrof pågår redan. Okej, vi får vänta tills han är färdig med sitt makabra gående, den här jätteödlan. Han har fin färg i alla fall. Min favoritfärg, orange, som ni ser här på benet. Jag tycker det är tråkigt att han ska gå där. Han har ju försvunnit nu, eller? Nej, han är kvar. Vad ska han äta nu då? Han äter träden, stackars. Oj, oj, oj. Ja, så går det med min stad här. Folk blir förbaskade och får se vad han gör för någonting. Han är fin i alla fall. Väldigt vacker ödla det här, måste jag säga. Inte nog med att han är fin, han är förbaskad också. Och vad hände nu? Grävde han ner sig i marken där, gjorde han ju. Ja, det är över. Och de kan känna sig trygga. Eller? Nej. Ingen kan känna sig trygg i Rutgers stad. Oj, oj, oj. Oh my god. Det kom från rymden. Det gjorde det. Och nu, vi tänkte vi skulle bränna ner den här i solpanelerna. För alla vet vi att global uppvärmning är bara skitsnack. Nu kör vi. Senaste nytt. Här kommer katastrofen. Oh my god. Katastrof kan man snacka om. Katastrof det blev. Men det känns som att vi ändå borde göra någonting riktigt trevligt här. Här har vi mitt borgmästarhus. Vad säger som en liten katastrof på borgmästarhuset? Får se hur det går. Oj, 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 oj. Jag tror vi får ta en till för huset förstördes inte riktigt. Ska vi se. Oh. Oj, oj, oj. Ja. Nu var det slut med det, borgmästare. Vad är det här för någonting? Det här känns ju som en riktigt ställe att slänga granater på. Det är nästan som Call of Duty. När man oj, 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 hela huset rasar. Oj, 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 det var inte bra det här. Stackars invånare som bor i det här huset. Och nu tjänar vi ändå 3000 kronor i timmen. Det är helt otroligt. Och det är katastrof i hela min lilla stad. Folk är upprörda, springer som tokar. Och ni ser vad snabbt polisen åker. Nej, det är tråkigt. Det är väldigt tråkigt. Men jag tror att vi måste skicka in en... What? Här kommer en till ju. Varför? Kan man fråga sig. Varför denna otroligt trevliga bäst? Jo, det är för att jag älskar mina invånare i min stad. Åh nej, vad gör han?
Han förstör ju kolkraftverket med sin eld. Och då blir det koldolmar. Ja, du hörde rätt. Koldolmar. Det blir det. Och man hör en hemsk apparat här som håller på. Ja, jag får väl tacka för den här lilla stunden och hoppas att ni har haft det trevligt att se när jag pajar min stad här. Om ni är så att ni gillar mer SimCity med Rutger, så ta och skriv en liten kommentar i kommentarsfältet. Så ska jag nu se till att spela lite SimCity med er. Simma lugnt, det här var Rutger. Ha det bra mina vänner, hej då!